momentet mycket för HV71 i den här matchen. Nej. De har ju spelat ihop med Marchment större delen av säsongen och de har ju varit otroligt viktiga framåt och har gjort de flesta målen faktiskt för HV. De har separerat dem för att få igång en andra kedja också. Har väl inte genererat särskilt mycket offensivt mer, men jag tror att man behöver fler kedjor. De är helt inne på rätt. Det funkar inte att ha en producerande lina under en hel säsong. För försvinner någon, ja, men de är väldigt sårbara. Sinkiewicz med de dragningarna utan komma förbi. Borgqvist jobbar. Tolos för Luleå. Spelar loss pucken. Savolainen till Vainikka. Vivi Vainikka, 18-åringen. Finskan till Ebba Berglund. Berglund in i mitten. Och vi kan spela bort. 6 minuter kvar av period 2. Ett mål har det blivit i denna period och det var för Luleå det. Det är frustrerat i HV. Känns inte riktigt som att de kommer till de lägena de vill. Och tittar man på Luleås försvarsspel så gör de det oerhört bra med klubba mot klubba. Man kommer alltid in med klubban mot skyttens klubba, vilket gör att det finns alltid någonting i vägen. Om det inte är ett benskydd så är det en klubba och oftast är det klubban som gör att skottet inte kommer till. Så det gör man riktigt bra. Man ska plussa de som gör det bra också. I Luleålaget. Kirikowski. Offside. Side offside. Josefin Hög Persson, danskan som gjorde 3-0. Han höll sig framme. En av två danska spelare i detta Luleå. Nicolin Jensen är skadad och borta i den här matchen för Luleå. Morin upp. Så kommer Marchment här då. Skjuter som alltid, väl täckt för Luleå. Det är Johansson matar ner. Marchment bakom. Med ambition att få pucken in framför då. Här kommer den. Savolainen. Volley ut. Luleå gör det väldigt bra i just i anfallszonen att man använder sig av backarna väldigt mycket. Nu gjorde de bara en överlämning här, HV i anfallszonen. Då händer det någonting också att när försvaret måste börja flytta, vrida huvudet, se vem har jag nu? Nu har jag bytt, nu har jag inte samma. Skapa lite oreda och det har man inte gjort särskilt mycket hittills. Men när man gör det, då fick man in ett skott på mål. Någon framför Sagran så att hon inte ser. Då kan det hända någonting offensivt. Men annars blir det ganska stillastående om man tittar på HVs offensiva spel så här långt. Kanske en liten förskjutning till det bättre. Men det är målet som behövs så det är... Det skulle ju säkert ge effekt för HV ifall man äntligen får in pucken bara. Morin. Icing.